Välkomna alla lyssnare till dagens lucka av Melpomalias julkalender. Idag har dagen kommit för lucka nummer 19 att öppnas. Och den börjar med julkortet. Kan vi göra detta för alltid? Som utspelar sig ute i mörkret vid en minnesplats. Och så kommer ett nytt avsnitt av följetongen Karantänvinter, som er trogne vapendragare nu i vintermörkret rider vi ut i natten och drar vapen tillsammans mot mörkret och ensamheten. Här kommer julkortet. Kan vi göra detta för alltid? Vi saknar dig varje dag, Viktor. Det går inte en jul utan att vi tänker på dig. Och att du saknas oss. Brr, vad kallt det här. Ja. Gänget kommer aldrig att vara komplett utan dig. Säg inte så. Han finns här. Med oss. Nej, han är död. Och det är därför vi samlas här år ut och år in. För att han dog och inte längre finns med oss. Om han hade varit med oss så hade vi aldrig behövt gå hit. Vad fint. Du har ett sånt övertygande ordförråd. Du borde bli poet. Få priser och sånt där. Viktor tyckte det också. Kommer du ihåg vad bra du skrev när vi gick i skolan? Jo, men du var ju bäst av oss att uttrycka dig. Ja, och så Viktor förstås. Ja, det är ju han som lyckas skriva en bok. Vad har jag lyckats med? Bli journalist på lokaltidningen? Det är bättre än någon annan av oss. Jag tänkte alltid att det var du och Viktor som skulle bli stora, kända. Om Viktor hade överlevt skulle han säkert ha varit känd vid det här laget. Han hade alltid något bra att säga om allt och alla. Det fanns inget ont i honom. Jag kan sakna det. Hans stil, hans beteenden. Det gör ont när jag tänker på det. Vi kommer aldrig att vara vi utan honom. Jag kommer inte kunna vara med nästa år. Va? Vad menar du? Jag ska åka utomlands. Fira med familjen. Men du ska ju vara här med oss. Lyssna, det har gått flera år. Och? Vadå? Ska du svika oss? Jag kan inte göra det här mer. Jag måste vara med min familj. Kan vi verkligen göra det här för alltid? Ja! Vad menar du för alltid? För vissa av oss känns det som han dog igår. Jag har lovat min familj. Familjen, familjen, vi då? Du struntar bara i oss. Nej. Du kanske har glömt hur jävla mycket vi har ställt upp för dig, va? Du vill komma med oss och hänga med oss på skolgården. Så du slapp vara själv och ensam. Vi var de som fanns där när du var ny på skolan, minns du det? Mm? Alltså, jag uppskattar det, verkligen. Men vi är inte barn på skolgården längre. Jag tror att Viktor skulle förstå. Snacka inte om vad Viktor skulle förstå, inte det. Det är vi som kände han längst. Och du sviker både oss och han. Jag tänkte att vi kanske kunde få ett fint avslut på det hela. Att vi kanske inte behöver åka så långt. Att vi missar julafton varje år. Faktiskt. Jag saknar också min familj. Ska du börja nu också? Vad fan är det med er? Har ni nallat från gluggen eller jävla idioter? Ni är faktiskt ganska respektlösa. Vi har åkt långt, betalat mycket och planerat det här. Varje år åker vi hit för att hedra en i gänget som inte finns längre. Och ni gör så här. Ha, fy fan alltså! Jo, för sig. Jag går nu.
Ja, vad sorgligt, men fint ändå. Men nu till något helt annat. Här kommer nästa avsnitt av följetongen Karantänvinter som gosigt väntat på er. Undra vad som sker med Beatrice och Edvard. Hur kommer det att gå nu när strömmen är försvunnen? Vad som sker ute på lantegendomen i ödemarken får vi höra nu. Ja, fan, det är tredje gången generatorerna lägger av. Ja, vi får gå och fixa det. Vi har ju tillräckligt med diesel. Ja, men det hjälper inte hur mycket diesel vi än har om generatorerna inte fungerar. Och det börjar bli väldigt kallt här. Vi får gå till Västra flygen och se efter. Ja, det är tur att det finns en väg i källaren till Västra flygen. Annars hade vi fått gå ute. Ja, de har tänkt på allt. Men vad är det här? Vad? Den är borta. Vad är borta? Dörren. Dörren? Vad menar du att dörren är borta? Det ska vara en dörr här som leder till Västra flygen. Är du säker på att det är här? Jag minns inte alls det här. Jag väntar lite. Ja, det är väldigt svårt att ta sig runt här i herrgården. Det är ju som en labyrint allting. Men det ska vara här. Jag är helt säker på att det var här vi gick tidigare för att komma till generatorerna. Ja, men jag sa ju att det var dumt att reservgeneratorerna låg i en flygel och inte i själva herrgården. Tyst! Jag måste tänka. Det är någonting med den här herrgården. Edvard, tyst! Men korridorerna stämmer aldrig med hur det var dagen innan. Tyst! Vi får gå ut i vägen. Aldrig. Aldrig. Har du sett vad mycket snö det är? Det är ända upp till midjan. Jag sätter inte min fot utanför herrgården. Ja, vi måste, annars kommer vi frysa ihjäl. Känner du inte hur kallt det är? Jag vägrar. Då får jag väl göra det själv. Lyssna, jag har funderat. Vi borde kanske ta oss härifrån. Ja, som Phil sa. Reservgeneratorerna kommer bara räcka ett tag. Vad gör vi sen? Vi har kaminen som vi kan elda i. Ja, men kommer det att räcka? Vill du inte överleva? Jo. Men jag vet inte om vi kan överleva här. Men det är säkert här. Det sa du ju själv. Ja, men ser du snön? Har du någonsin sett sådan tjock snö? Det är någonting mystiskt med det här. Men lägg av nu. Vi måste få igång generatorerna. Men jag kan åka och hämta hjälp. Va? Ja, men jag åker härifrån och hämtar hjälp. Ja, det låter som ett mycket dåligt förslag. Vi måste hjälpa varandra. Att du ens föreslår att lämna mig ensam. Efter så många gånger. Men det här är inte samma sak. Varför sticker du bara? Varför lämnar du mig? Jag gör det bara. Fy fan. Ditt jävla svin. Jag har tagit tillbaka dig så många gånger och nu vill du lämna mig igen. Varför gör du så här? Men jag vet inte, sa jag. Det är som om någonting drar mig bort från dig. Angelica har berättat att du aldrig lämnade henne. Att du aldrig stack utan att säga något. Men mot mig så försvinner du bara. Hur fan kan du göra så mot mig? Ja, men vi hör inte ihop. Vad menar du? Ja, men vi hör inte ihop. Min kropp vill bort från dig. Försök inte.
Du har aldrig älskat mig. Nej, det kanske jag inte har. Jag har inte älskat någon. Fy fan för dig! Ditt jävla äckel! Jag har älskat dig så mycket! Jag har gjort så mycket för dig! Jag vill inte mer. Jag vill härifrån. Du måste ju vara sjuk i huvudet. Hur ska du ta dig härifrån? Bilen är ju helt insnöad. Jag får väl hitta på något. Det är alltid jag som får hitta på något. Vad gör du? Du är så falsk. Så patetisk. Så hjärtlös. Du, mina föräldrar lämnade mig ensam. Jag kommer alltid att vara ensam. Vare sig du vill eller inte. Vad du än säger. Du gör ju ingenting för att förändra dig. Men jag kan inte. Du vill inte förändra dig. Du trivs med den du är. Och det är det som gör dig så jävla äcklig. Att jag inte förstått det förrän nu. Nu när hela världen håller på att gå under. Fy fan! Men det är som det är. Jag är jag, du är du. Jag tror knappast att du tycker om den du är. Men du gör ingenting åt det heller. Jag kan inte! Ingen kan! Ingen har lärt oss. Jag måste fixa generatorn. Jag måste komma på en plan om hur jag kan ta mig härifrån. Bort från det här dårhuset. Så du tänker inte hjälpa till? Nej. Okej. Gör som du vill. Se till att försvinna härifrån så snart som möjligt. Ja, jag ska. Vi måste ha ett möte med allihop om hur vi ska gå vidare. Ja. Jag kan prata med dem. Fan. Vad hände? Varför håller han på så här? Han låter inte som sig själv. Eller gör han? Gjorde vi slut nu? Eller tog vi en paus? Jävlar vad det blåser och snöar. Det är inte långt till västra flygen, men i det här vädret känns det som flera mil. Kämpa nu, Beatrice. Visa de andra att du kan. Att du inte behöver dem. Visa mamma och pappa att du kan ta hand om herrgården. Att du är vuxen nog att klara dig själv. Jag behöver inte deras hjälp att sätta igång reservgeneratorerna. Medan de ligger och dör på sjukhuset håller jag på att frysa ihjäl här ute. Jag tänker på dem mycket mer nu. Efter att de hamnade på sjukhuset. Mycket mer än tidigare. Hur fan hade Edvard tänkt klara sig här ute? Han som är så jävla klen och klagar hela tiden hur varmt eller kallt något är. Han skulle aldrig klara av det här. Åh, vad tjock snön är. Det känns som att gå rakt in i en mur. Jag är nästan framme. En liten bit till bara. Mamma och pappa kan dra åt helvete. Jag hatar dem. Jag hatar dem. Du hatar dem. Du ska visa dem. Visa Edvard. Och den där jävla Angelica. Va? Hallå? Vem är du? Hör du inte det? Jag är du. Vad vill du? Att du ska döda dem. Varför följer du efter mig? Jag följer inte efter dig. Jag är dig. Du ljuger. Det är jag som gör att du orkar. Att du orkar med dig själv. Att du orkar ta dig till västra fliken. Försvinn! Om jag försvinner. Om jag försvinner. Så dör du här ute i snön. Och dina föräldrar skulle skratta åt dig. De kan dra åt helvete. Absolut. Dina föräldrar ska dö. Jag ska döda.
När vi hälsar på dem på sjukhuset kan vi hugga dem med vassa föremål. Skär halsen av dem, sticka dem. Så kan vi stampa på deras kroppsdelar, äta upp dem och förinta dem för gott. Då behöver du aldrig mer tänka på dem. Jag vill det. Förinta dem. Bra. Du dödar idioterna i herrgården så hjälper jag dig till Västerviken. Jagar generatorerna och se till att du får träffa dina föräldrar på sjukhuset. Så kan vi förinta hela världen tillsammans. Vi kan röra oss som en stor svärm över hela jorden och ingenting kan stoppa oss. Jag kommer snart till dig. Då kan du ansluta dig till oss så kan vi ta oss in på sjukhuset. Karantänavdelning 4, sal 35. Ja, ack, vilka dispyter. Men snart, kära vänner, kommer ljuset åter och vintermörkret skingras. Men tills dess kommer vi finnas här med en lucka varje dag fram till jul. Och imorgon kommer nästa. Var snälla nu och lugna där ute i mörkret, så hörs vi snart. Peace out.